controllando este. Mina damer och herrar, välkomna till Sverige igen, Göteborg och Landvetter flygplats. Och nu vill vi sitta kvar och behålla säkerhetsbältet fastspänt samt hålla mittgången och nödutgångarna frida ifrån allt handbagage ända tills planet står helt stilla och skjuter med säkerhetsbältet i släng. Vi påminner om rökförbudet som fortsätter att gälla denna tystet som vi har placerat igenom terminalbyggnaden. Innan vi sedan ska lämna flygplanet så ber vi er noggrant se till att inga personliga tillhörigheter blir kvarglömda. Det var en god idé att ha lite tid i stortfickan framför er och senare också uppe i hela. Då så återstår inte så mycket mer för oss att vår färdolik med kapten Klas-Åkan Strid i spetsen. Men att få tacka er så mycket för tanken. Vi hoppas att ni har haft en behaglig hemresa. Jag måste nästan få lov att hälsa er välkomna ombord när det blir dags att resa för ut till Storvärn igen. Och vi säger tack för oss för den här gången.